Fas nummer 3. Vid det här laget har du sett och förstått vad som är bra och vad som är dåligt med att bo i den nya staden eller i det nya landet. Och det är nu dags för dig att bestämma dig för om du ska stanna, åka tillbaka till ditt hemland eller flytta någon annanstans. Alla alternativ är okej. I mitt fall så är jag en helt annan person idag än den jag var när jag lämnade Sverige. Och om du är i en internationell relation med en person från ett annat land som jag själv är, så kan det också vara så att era hemländer inte är det som passar för just er. Skriv en kommentar förresten om du vill se en framtida video om internationella och interkulturella relationer. I slutändan är jag väldigt glad över att jag lämnade Sverige och tog chansen att bo utomlands. Det är en fantastisk upplevelse. Och om du ska flytta till Sverige eller till ett annat land, kom ihåg att det alltid är värt att ge det en chans. Även om det inte är platsen där du kommer att bo långsiktigt. Tack för att ni har lyssnat. Vi ses.